Hej! Så här då va. Jag har två bröd. Det ena kör på vetemjöl och det andra på vetemjöl special. Sen så kommer vi även köra 20% MR-fullkorn i båda. Så lite då för att bara titta på dem om de... Alltså jag tänker ju då att vetemjöl specialbrödet blir högre och finare liksom. För att det är ju vad alla säger. Men vi ska se om det blir någon märkbar skillnad. Och sen kul att testa på liksom MR-smaken också då. Endast så här, jag har gjort innan med MR, men då är det mer att jag blandar en dinkel och lite annat jox också så här. Så det tänker jag är kul. Jag kommer köra båda maskin eller båda degarna i maskin. Så jag får göra dem lite så här pö här nu. Det blir lite så för att jag vill köra i maskin. För att det är ju min senaste teori då att jag tror att det är jättebra att köra degarna i maskin. Sen har jag min lilla kompis här, termometern, för att jag vill hålla lite koll på dem också, så att de inte springer iväg. Jag kollade lite bara på min surdeg förut för att kolla hur varm den var. För jag tycker inte det är så varmt idag. Men den är 26 grader, så det är lite sådär på håret typ. Efter första vändan så här, när vi blandat mjölvatten och surdeg, så kanske vi bara, så tror jag att vi trycker in dem i kylen bara för att kontrollera dem lite bättre, få ner dem lite så här. Jag har flyttat mina kameror lite idag för att jag tyckte att det kan vara skoj. Kanske blir bättre, kanske blir gummixönder, vi får se. Vetemjöl. Och den är vanlig nu då, så jag köpte fel. För att de här ser likadana, den ser typ exakt likadan ut den här. Vetemjöl special, bara att det står typ special där under. Så här ser den gamla etiketten ut. Så du vet mer special där. Väldigt svårt att skilja i alla fall. Men båda är från Limabacke kvar i alla fall, så att det är kul tycker jag. Att det är åtminstone samma fabrikat på båda, så att det blir liksom inte något annat knasigt då. MR är från Västergötarna. Den. Det är rätt tidigt idag, så att min surdeg är ganska så här matad idag för bara 2,5 timme sedan typ. Den är jättemild nu, så att det är nice tycker jag. För jag tänker så att klockan är 1 på eftermiddagen idag, nu, här. Så bara gör jag detta då i 3+ timmar. Så de kommer få rätt lång vila i kylen. Då tänker jag att det är lite bra att använda en väldigt mild surdeg. För att annars om den är så här jättesylig nu, då kommer det bli supersurt sen. Teori, bara. Jag tror det är så. Jag vet inte om det är så. Jag gissar bara. Allt jag gör är att gissa. Nu kör vi. Vanliga receptet blir det då. Så vad jag gjorde är att ta 400 gram mjöl. 400 och så slår man 400 gånger 0,2. Så då får man 20% av 400. Och då blir det 80. Så då blir det 80 gram fullkorns MR och 320 gram vetemjöl. Lätt. Och så bara 80 surdeg, 8 salt. Uff. För min egen skull så gör jag så här att jag tänker alltid att den genomskinliga bunken är specialen liksom. Så den genomskinliga bunken är vanligt vetemjöl. Och den här är vetemjöl special då. Börjar vi med special. Alltså inte specialen utan vetemjöl special. Sådär, jag har kört båda två nu. Jävla sörja båda två faktiskt. De är ganska exakt 27 grader så vi ska ta ner dem här nu. Så vi kan bara jobba med dem ordentligt sen. För nu känns det inte alls bra faktiskt. Vi hörs om ett tag. Sådär, det har varit 50 minuter där. Och jag har fått ner degarna till typ 20-21 i mitten. Och sen kanterna är typ 17, ja ish. Vi vevar upp dem med saltet nu. Så ska vi kolla tempen igen. Men det kommer nog ligga någonstans över 20, vilket är bra. Så där då, jag tycker båda degarna är väldigt lätta att göra med nu. De blev kompis med sig själv, alltså de gick ihop från första början. Så den här sörjan som vi hade i början, den är inte där nu i alla fall. Och det är nog kylan tror jag som gör det. Och kanske att de får ligga till sig där lite extra länge. Jag vet inte, det är svårt att säga vad det är. Vi ska se nu då vad de ligger på. 21,3, 22. Ja, typ samma. Jag tänkte ha dem framme nu och bara kolla över dem, hur de är rätt goda här. Alltså de är jäkligt kletiga och sådär. Jag tror inte ni ser här så bra. De är väldigt kletiga men de, alltså allting håller ihop väldigt fint nu. Så får de lite tid på sig nu så tror jag att det blir jättebra. Börjar med lite så 20 minuters intervaller, tror jag.
jag tänkte göra. Jag försöker ofta skriva upp när jag bakar för att se hur lång tid totalen blir på allting. Man räknar lite, vissa räknar lite olika, vissa räknar från att man kör saltet, men jag brukar snarare titta på någon, eller jag vet inte hur folk räknar. Jag gillar att kolla från och med att man kör i surdegen, så det är ju början. För jag blandar ju mer eller mindre alltid mjölvatten och surdeg i början. Och sen om det är jag väntar en timme till att jag kör i saltet eller väntar en halvtimme, då gör jag något där i mitten liksom, så att man typ är på samma. Så totalen blir liksom i runda slängar 3,5 kanske, något sånt. Det brukar vara rätt bra, tycker jag i alla fall. Jag viker på här och så stämmer vi av sen. Hallå! Jag är inne på fjärde viket här. De har hållit sig väldigt bra vid 3-24 grader så här. Jag ska göra ett vik till, jag har kört 20 minuters intervaller. Så tänkte jag nog dra in dem i kylen typ 20 minuter nu bara efter det här viket. Bara så att de inte sticker ännu mer nu. Det är ganska mycket sol och sånt här ute på balkongen och så som värmer upp. Så varje sånt här set består av 6 vik nu. Jag vet inte, jag testar runt lite. Jag kör 4 vanliga såna här. Över sig själv vik. Och nu när jag har degen i ett sånt fint stadie att jag kan liksom, jag kan ta upp hela degen så här. Så gör jag även 2 såna här. Jag viker över degen över sig själv så här på bunken. Testar det att vika, jag brukar köra 4 vik vanligtvis, men kör alltså 4 vik på ett sätt om man säger så. När jag kör 6 då är det lite specialare. Ja. De fick vara lite i kylen där då. Bubblat upp lite. Hade gärna sett att de bubblar upp lite mer. Ja, men vi formar dem. Eventuellt så gör vi en dubbel formning här nu. Ska se förresten vad de, om de kom, han kommer ner någonting. Ja, de kommer ner någon grad eller något, det tycker jag inte var. Då ska vi se, då ska vi nu hålla den till vänster, den specialan som inte är vetemjölspecial utan specialan som är vetemjöl vanligt. Det var lite trixigt idag. Jag har lite vatten på dem här så att de blir lite glid. De glider lite. Vad svårt det var. Jag ska inte bråka för mycket med dem nu. Säger han och fortsätter. Ja, så rätt jämna ut i alla fall. De är fina, de är goda tycker jag. Jag gillar det här med att kyla ner dem lite faktiskt, måste jag säga. För att de känns mer lättmanövrerade. Men blöta den här lite var, det var käckt. Ja, se om vi kan bygga lite spänst här nu då. Jag satt och kollade nämligen. Vanligtvis när jag följer Kjell Robertsons recept så hamnar allting på 3,30. Jag kan lägga upp här. Det är bakschemat som jag brukar köra. Och nu hamnar vi på 3,20. Om vi gör dubbla formningar här då. Och det är 10 minuters skillnad. Men nu har det ju varit lite bråkigt om när det har varit varmt. Men nu känns det lite åtminstone som jag parerat det lite med att kyla ner. Så hamnar på ungefär samma där. Ja, men det blir nog svinbra det här tror jag. Nu tänker jag då det jag pratade om förut. Forma dem här igen genom en vända till här. Jag tänkte käka upp dem och försöka få ihop dem och så får de vila en gång till. Fan, det är svårt det här. Det är möjligt att få dem identiska nu tycker jag. Så där tänkte jag forma dem här helt enkelt. Jag upplever att den vanligt vetemjöl är lite bubbligare. Den har varit det genom de senaste timmarna. Jag vet inte vad det beror på. Jag vet inte om ni ser, men jag tror ni ser. Båda degarna är ganska fluffiga och tjocka och goa. Det blir rätt lång tid på de här. Om man siktar på att baka dem 8 så blir det 16 timmar. Fint, vi plastar in i kylen och så hörs vi imorgon. God morgon. Vi börjar med den vetemjöl-special. De har stannat av då. Det brukar kännas tryck tycker jag. Tycker den ser lite trött ut när den ligger där. Vi får se.
såg jävligt trött ut den dagen. Får se hur det artar sig. Hallå, ta en kik här nu då. Det såg glad bra ut. Kul ju. Ja, vad god och rolig det här. Jag trodde det skulle lyckas. Jag tänkte att vi kör detta brödet lite ljusare gräddning. För jag är ganska sällan nu, men jag tycker det var så himla fint när det hade den färgen. Och det här var ju då det med vetemjöl special. Det är vanliga, om man säger så. Och detta är helt vanligt. Vanligt vetemjöl har vi skrivit det här så fint. Jag tycker det också ser fint ut. Det är också liksom inte gott för mycket. Sådär, då ska vi kolla på det andra. Jag tycker ju typ det ser identiskt ut. Eller, vad tyckte ni? Vi får jämföra sen. Vi sätter ner den här då. Här är det på vanligt vetemjöl då. De är ju galet identiska, är de inte det? Det ser ju fan nästan större ut ju. Varför är det så? De är väldigt fina i alla fall. Det är jävligt intressant att se om de smakar olika. Jag vet inte. Kanske finns någon märkbar, men jag låter dem kalla ordentligt så att jag verkligen kan smaka på dem ordentligt. Men sjukt. Vi börjar med det med vetemjöl special då. Så ser det ut. Lite jobbigt hål där kanske. Så vi ändra då med vanligt vetemjöl. Ja, lite jämnare. Här är vetemjöl special och här är vanligt vetemjöl. De är ju typ likadana. Det här blev lite, jag vet inte, lite jobbiga bubblor där. Men bortsett från den jättebästen där så tycker jag att de är väldigt lika. Och du menar batteri på då? Fan vad jobbigt. Jag laddat lite grann där. Vi får lite halvsnabba då. Jag vet inte om det är så mycket att säga om höjden. Jag tycker de är identiska. Vilket är konstigt. Får kika närmare på detta tror jag. Eller... vanligt. Det är nice. Det är jättegott. Och så kollar vi vetemjöl special här då. Det är också. Jag försöker bara se om det är någon skillnad. Jag tycker att det med vanligt vetemjöl är godare. Smakar lite mer. Ja, jag föredrar den med vanligt vetemjöl där. Jag tycker i övrigt så är de är likadana liksom. Ja, men lite extra flavor i den vanliga. Svingo i alla fall. Jäklar vad milt MR är alltså. Jag känner inte av ens att det är fullkorn i det här brödet. Det är ändå 20%. Det är ändå... det är inte så mycket, men det är ändå lite grann alltså. Men ja, grymma bröd alltså. Det som är mest förvånande är att det här smakar ju rakt av. Typ som ett vitt bröd fast med någon liten twist liksom. Jag kan inte riktigt förklara det, men det finns ingen sån bitter, bitter fullkornssmak liksom. Som jag kan tycka är lite så här överväldigande eller lite jobbig typ.
Den smakar verkligen bara så här jättegott bröd. Otroligt märkligt med vetemjöl och vetemjöl special att det inte blir någon skillnad. Jag förväntar mig någon skillnad. Vad som helst. Alltså nu tar jag två som en av varje här som inte... De ser inte så extrema ut liksom. De träffar inga såna jättestora luftbubblor. Och de... De ser helt lika ut. Blandat. Blandade bubblor om man säger så. Riktigt gott bröd tycker jag. Så det kan jag absolut rekommendera. Otroligt milda ändå, fast de har legat så länge. Det var nog kanske surdegen som var, de var väldigt milda innan, men jag trodde den skulle tränga igenom ännu mer sen. Men det var ingen fara, de var ju här i kylen i 16 timmar eller något sånt där. Det är ju rätt lång kalljäsning kan jag tycka. Det var nog allt. Om ni vill göra mig glad så prenumerera ni, eller subscribar. Så hörs vi nästa gång. Ha det bra!